ska säga mitt favoritdryck där, så får det nog bli handscrape faktiskt. Det gör ont i fingrarna, men jag tycker det är, alltså, det är lite coolt. När man ser det här trickset på film, när man kör på bakhjulet och tar i handen, eller när man driftar och tar i handen, det ser så skönt ut, ser, som att man glider handen fast. Härligt, typ. Nej. Det är hål i handskar och det är bara att tänk att dra handen på ett sandpapper. Ja. Asfalten är betydligt grovare också. Det är som det grösa sandpappret du hittar. Vi kan se hur skönt ut som helst, men det är svidigt för fingrarna efteråt. Alltså. Ja. Men, det är en liten hemlighet. Det ser skönt ut, det är det viktigaste. Ja, okej. Okay. Setup på våra mopeder. Ja. Det är en fråga vi får mycket, så att den får vi se till att besvara. Ja. Ska vi börja, så får jag fundera tillbaka lite här exakt vad det var. Jag sa innan att jag valde Yamaha Slider när jag skulle fylla 15 och äntligen få börja köra moped lagligt. Det gjorde faktiskt att jag till en början valde att inte trimma min moped. Och det var just därför jag valde Slidern, för den har ju lätt vikt att gå och trixa med lite original. Så att jag körde den helt original i 1,5-2 år. Och sen ville jag lära mig lite mer tricks när man kör cirklar med benen över styret. Då kände jag att jag behövde lite mer effekt. Då köpte jag ett utpluggat originalavgassystem från en annan Yamaha Slider begagnat. Och satte på det, gick upp lite i munstycke. Men jag behöll variatorringen i. Mm. Och det gjorde att den gick inte fortare med det här röret. Men jag fick den här lilla extra kicken för att kunna göra de här trixen. Mm. Och det var ju i princip omöjligt att komma på ifall man skulle bli stoppad också. För det gick ju inte för oss. Och sen är ju, alltså, det är ett litet dilemma där. För alltså, jag hade det ganska så lyxigt. För min pappa hade en moppe som var helt original. Alltså allting liksom, ja, det gick inte att bli tagen med den liksom. Så den hade jag om jag skulle någonstans. Okay. Sen hade jag Aeroxon. Mer som en stuntmoppe då. Mm. Så ja, syftet är inte att vi ska åka olagligt och allt sånt här. Utan det var ju för att kunna avancera sin åkning lite. Okej, flika emellan här. Vi fick också väldigt många frågor om snutjag. Ja, precis. Det är inte det coolaste som finns att bli jagad av polisen. Nej. Det är faktiskt ingenting vi vill uppmana till. Men med det jag sagt så kan jag också nämna att släden gick inte med bara utpluggat hela tiden. Precis innan jag sålde den så satte jag faktiskt på 70 kubik större förgasare och allting. Mm. Men då var det, precis som Albin säger, också för mig en ren stuntmoppe. Den gick aldrig från A till B då. Och samma sak gällde betan som jag skaffade strax därefter. Jag hade ju blivit 18 nästan. Nej, 17 skulle fylla 18 när jag skaffade betan. Men det hade den bak på bilen. Ja, hade jag när jag fyllde 18. Ja. Så att den gick heller inte riktigt så där från A till B som en transportmedel. Mm. Men du har inte sagt setup för den, eller? Jo, lite. Inte på... Exakt. Nej, inte exakt. Okej. Okay. På slidern, när den var som värst i slutet. Polini 70 kubik, Delorto 17,5 mm förgasare, fly clutch, Polini speed control variator med 5,5 eller 6 grams vikt, det minns jag faktiskt inte exakt. Det var tungt. Ja, men det var för originalrör. Ja. Och sen satte han sån här torsion control, eller vad det hette, på tryckfjärden i kopplingen. Mm-hmm. Skulle väl mest ta bort vibration eller någonting. Ja. Men 7 eller 15% tryckfjärder. Vad hade jag för munstycke? Shit, det kommer jag inte ihåg. Det kan ha varit typ 110-120. Låt det vara osagt. Ja. Jag hade i alla fall öppet filter. Och det var en annan fråga vi fick, vad vi tyckte om man skulle ha öppet filter eller ej. Enda anledningen till att jag hade öppet filter på sliden var för att luftburken var faktiskt lite i vägen när man skulle mecka. Det var sjukt mycket smidigare att ha ett luftfilter. Men det ser ju mer original ut med luftburk också. Ja, det låter bara mer med öppet luftfilter. Ja. Det är typ det enda. Och det om man har en vesting setup så kan det ju vara tvunget att det ska komma in tillräckligt med luft. Men inte på en sån spot. Jag har fått lite frågor varför jag kör med original ljuddämpare på 450. Jag tycker faktiskt inte det behöver låta så mycket mer. Men nu fick du säga att det låg lite roliga grejer i bilen. Så att, ja, precis. Kan det vara att det händer någonting när man ska köra lite show och sådär framöver. Men
Jag pratar med en annan gång. Men vi har en setup på betan också. Ja, just det. Ja. Barkit 74 kubik, 21 mm förgasare och sen typ allting avstrypt, smink och stryp av luftboxen, avgassystemet. Det är betan som har ett bra original avgassystem, va? Ja, som, har faktiskt. Som klarar av tyngre setuper om man pluggar i dem. Ja. Men där sitter faktiskt en plugg i ljuddämparen också. Inte så många som vet om det. Okay. Men det är allt avstrypt där. Det är ju styrning i luftbox och insuget också. Mm. Men i ärlighetens namn, det var ingen bra stuntsetup. Nej. 74 kubiken är ganska högvarvig. Mm. Med en 21 mm förgasare. Ja, effekten kommer sent. Ja. Men en fantastisk kvalitet på den cylindern. Mm. Killen som hade betan innan mig, han satte på den 2009. Då köpte han den cylindern begagnad. Ja. Och jag vet att betan går fortfarande nu 2017 med den cylindern. Det är imponerande faktiskt. Riktigt imponerande. Särskilt när det är liksom en eftermarknad. Alltså en trindel liksom. Exakt. Det brukar ju gå hårdare allting så. Men Ericsson, vad hade du för dela på den? Ja, jag hade Leovins ZX trimrör. ZX R till och med. Det var faktiskt lite tystare. Är det så? Ja, lite större ljud än bara. Men de finns inte längre som de var bara i något år, sen så tog de bort dem. Men ZX finns det? ZX tror jag finns kvar. Sen hade men var det inte annan, var inte den lite annorlunda varvig också? R-versionen, eller? Nej, jag tror inte det var någon. Var ljuden på skilja? Ja, okej. Och sen så hade jag Malossi 70 kubik Sport cylinder som jag köpte begagnad. Det var mest i slutet ska jag tillägga. Jag körde också bara med utpluggat trimrör till och med. Blandat 3,6 och 4,0 vikter. Så jag hade varannan 3,6 och varannan 4,0. Originalkoppling. Variator på linje speed control. Sen hade jag en vit tryckfjäder. Jag vet inte vad det var för procent på den, men en vit tryckfjäder i alla fall. Ja, då kan jag säga att jag hade gula kopplingsfjäder. Jag hade också gula kopplingsfjäder, men jag hade inte vit. Jag hade bara vit tryckfjäder liten stund. Sen köpte jag en helt ny originalkoppling. Satt i gula fjädrar och sen fick det vara så. Det var det bästa jag kom fram till. Okay. Så. Alltså i ärlighetens namn, när jag satt i både speed control och fly clutch. Jag kan inte påstå att min hopp gick bättre. Nej. Den gick annorlunda. Mm. Jo, men det var det jag också märkte. Att för när jag köpte en ny, alltså ett original kopplingskit till Aerox. Satt i gula fjädrar. Det var det bästa jag kunde få. Ja. Sen hade jag 19 mm förgasare också. Black Edition någonting på linje. Men jag fick aldrig det att funka. Det var något fel med choken. Så det gick jättebra med alla choken i. Men sen så... Ja, jag körde en runda, gick jättebra, men det var något fel på förgasen så jag bytte tillbaka till 12 mm. Funkar det? Men alltså, utpluggade originaler är riktigt bra, måste jag säga. Framförallt i stunt, för de är väldigt, väldigt lågvarviga. Och den setup jag valde till sliden med Polini Sport gjutjärnscylinder som är väldigt lågvarvig och en liten 17,5 mm förgasare. Jag hade all effekt precis i början och så planade ut mot slutet. Ja. Det går nästan som min elo gör. Ja. Allt i början och inget i slutet. Ja, det är gött. Men man ska tillägga det med att det är inte bara setupen som gör att man ska få upp den på bakhjulet. För jag lånade ut den till en kompis en gång. Och han liksom försökte rycka styret ur styrstammen liksom. Ja. Han fick inte upp den på bakhjulet. Och jag kunde liksom bara... Men det är många det är som tror att man ska rycka rakt upp. Ja. Bakåt trycker man ju. Och på skoter så är det inte alltid heller att effekten kommer när du gasar. Nej. Det kan vara en liten fördröjning. Man ska rycka när effekten kommer. Ja, alltså typ kasta sig bakåt med rumpan också. Så att det liksom... Det här är mycket teknik. Definitivt. Så det ska man tänka på. Så man inte tror att man behöver liksom den bästa setupen. Nej, jag pratade precis som... Jag körde slider till en original i nästan 2 år. Är en 125a en bra supermotor att börja stunta med? Du började ju faktiskt köra, eller du började inte, men du gick faktiskt över till lätt MC. Ja. Det gjorde inte jag. Det var ingen supermotor
Det var en cross-variant. Den blå du hade. Ja, men det var... Jag ville ha en med supermotorljud, men så kom den ut på blocket, var billigast och hade gått 68 mil eller något sånt där. Ja, så det var inget att tveka på. Blir lite större cirklar, men inte liksom, ja, helt okej. Jag tycker det är jättesvårt att cirkla med crossdäck. Ja, men det blev inte exakt som crossdäck, för de blir jättestora. Exakt. Det här var liksom något mellanting mellan dem. All around däck typ. Ja, precis. Jag var jättenöjd med den hojen. Ja. Och jag kan säga att ibland tänker jag, varför hade jag inte en EXC125 när jag var 16 bast? Vilken hoj alltså. Ja. Faktiskt. Det är ju samma chassi som vi kör med idag. Mm. En motor där du har absolut tillräckligt med kläm. Stryper man av, har man precis som du säger, nästan 40 hästar. Mm. Men den kommer ju gå att stunta med även original på sina 15 hästar. Ja. Den väger ju ingenting. Nej, hade jag fått välja idag så hade jag haft en sån. Samma här. Men grejen var att då ville jag ha en maskin som man kan köra med länge utan att behöva... Alltså serviceintervallerna skilde ju mil, alltså det var ju... Precis. De går ju mycket hårdare. Så det var en av anledningarna. Alltså det var ju ingen optimal stunthoj. 135 kilo, 15 hästar, fullstorlek som... Ja. Den du hade? Nej, shit, den var hur stor som helst. Ja. Ner, att du körde den så bra som du. Jättestor och jättetung. Men det går om man vill. Så är det. Nästa fråga. Amo. När du har börjat med stuntvlogg / motorvlogg, vad tycker du om själva idén att prata för sig själv när man gör det man älskar? Och vad tycker Elliot om det? Är det någonting som jag skulle vilja testa? Jag tänker så här. Jag tycker det är jättekul och jättesmidigt. För jag gillar att göra videos. Det är ett stort intresse jag har. Men jag vill också köra hoj. Ska man göra båda sakerna så är det här det bästa alternativet. Och det är som man säger det, att när man gör det man älskar och ska prata samtidigt. Det är kul. Men så fick jag en kommentar från han som brukar filma mig ibland. Kim. Han sa, du måste ha mer energi, du måste vara mer glad. Men då sa jag liksom, köra runt själv på en parkeringsplats och vara jätteglad och skratta för sig själv. Känns mer liksom så här lite konstigt faktiskt. Ja, men jag blev jätteglad när jag såg din första video när du gjorde det här. För jag har faktiskt tänkt på det här, men inte när det gäller att göra film, utan när man kör show. Att kunna vara sin egna speaker liksom inför publiken. Men jag har lite avvaktat med det på grund av att man blir ganska andfådd när man kör. Ja. Och det är inte så trevligt att flåsa in i micken liksom. Men koncentrationen att kunna prata samtidigt verkar ju fungera i alla fall. Ja, helt okej. Helt okej. Vissa saker, alltså de enklaste tricken. Inga problem. Killar har lite svårt att göra två saker samtidigt. Ja, men jag var ändå blev lite förvånad när jag gjorde det första gången att det gick att stunta samtidigt som man pratar. Men sen märkte man liksom att när jag började koncentrera mig lite extra så var det helt tyst. Så jag kunde liksom, bla bla bla, prata på sen. Pausa mitt i mening. Där behövs det lite mer koncentration. Och sen så börjar jag prata igen. Men ja, det är så. Jag tycker det är jättekul i alla fall. Då har vi fått svar på den.